proud to I'm proud to introduce you to Mr. Per Eliasson, the driver of the Zamboni machine. Kommer in hårt. Går lagom ner med hyvelstålet, kollar så du får lagom sprut in i maskinen. Ut med kantborsten, hitta lagom fart, på med vattnet, på med impellern. In mot sargen, jobba nära men inte slå i, nära men inte slå i. Kommer runt, jobba nära, inte slå i. Gå hela vägen runt. Gå hela vägen runt. Gå fort. Bra, bra. Kommer in på varv två, det är nu du börjar... Du måste börja hitta din reklampaus där du viker ut in i planen. Viker ut in i planen. Hitta mitten. Hitta mitten. Kommer rätt över. Fullt vatten. Full impeller. Går runt hela vägen. Ner mot sargen. Upp. Hitta dina. En idealisk ismaskin. Når det här på 6 varv. Tar omlott. Tar omlott. Ofta sikten då fram på huven så man hittar precis rätt. Nära, nära, nära. Och klart där. Kommer in på sista varvet. Allt klart. Bromsar upp. Kollar så det ser bra ut. Gå mot din utgång. Titta så allt är bra. Slå av vattnet. Var rädd med hyvel, knivar och pump. Upp med allting. Och ut. Upp med. Ut. Tippa din snö. Tillbaka, backa. In, gör dig klar. Tanka nytt vatten. Klar för nästa runda. Period 2. Per Eliasson. Driving the Zamboni machine.